Så jag lite Sweeper här tillbaka med en liten video och idag så kör vi en liten snabb update-video. Eller snabb, men i alla fall en uppdatering-video och eh, lite över påsken här nu. Det är ju snart påsk här och jag eh, tänkte jag skulle ha lagt ut en annan video här nu på torsdagen men eh, tänkte jag kan uppdatera lite. Eh, kommer att försöka släppa ut någon live kom nästa vecka tänkte jag på påsklovet och det är det som är lite gött. Det är påsklov när som. Eh, I alla fall nästa vecka för mig eh, är det det. Sen har jag ledig ända till eh, om måndagen har jag även studiedag också. Eh, här nästan efter, Veckan efter påsklovet. Så det kommer bli lite långlov där kan man säga, och det kommer bli väldigt gött. Jag tänkte kunna göra en liten update här nu lagom till påsklovet. Se lite vad som händer på kanalen och så. Och I bakgrunden har jag lite gameplay från Tom Clans The Division. Och kötta lite, köra mission här, jag är typ level 3 i det här gameplayet, det var spelat in lite i när jag, första typ timmen jag spelade. Och Så, så att lite ifrån det i bakgrunden. Men påsken, det, det kommer egentligen rulla på bara skulle jag säga. Och jag rullar på med alla möjliga videos, just nu kör jag en Wolfenstein video per vecka i alla fall och gärna tekniksnack varje vecka. och Sen så försöker jag köra ut andra videos, då nu blir det Minecraft, så det blir oftast bara en video som kan vara till exempel Livecom eller något annat. Då. Och jag vet inte riktigt hur ni vill ha det, ibland så kanske ni vill ha, skippa Wolfenstein någon vecka och kanske kan köra något annat istället. till exempel Men just nu har det blivit så här i alla fall och jag tycker det jag rullar på bra. Så videos eh, kommer hela tiden, det, det rullar på om man säger så, det har varit lite ändringar i schemat också så här jag skriver ut ibland att det har ändrats från torsdag till fredag liksom och sådana grejer. Eh, men eh, jag tycker det rullar på, jag har varit lite sjuk eller så här nu senaste två veckorna, jag har varit lite krasslig och så men eh, det har gått ändå. Och tekniksnack rullar på, det är jättekul och chillmonas eh, kommer lite då och då när det behövs en update, eller så gör jag en sån här video som jag gör nu, en liten update så. Eh, med lite gameplay-bakgrund och en så och uppdaterar lite då och då. Det är inte så jättemycket nytt på kanalen så, det är, alltså det är mest jag försöker bara att göra lite olika videos och lite nya videos på Tom Clancy här nu då på g och lite live inte så det tänkte jag, så jag göra på något mission framöver här. Och Som sagt, jag tycker det rullar på. Ni får gärna följa mina sociala medier så också och gå med i min Steamgrupp och så. Just nu är jag inte jättemycket inne på Steam eftersom jag spelar mycket Tom Clancy, och eller, jag spelar inte jättemycket, jag hinner så mycket på veckorna just nu. Det har varit lite mycket prov och så senare tid men det, det rullar på ändå. Jag spelar, försöker spela lite på helgerna och så, sen har jag ju köpt GTA som sagt och PC så det kommer nog komma en review på det. Det kan nog komma att på påsklovet här nu kan det komma en review på GTA för nu har jag ju spelat det på både PS4 och PC. Jag har testat lite multiplayer mer och så och jag tänkte att jag kan göra en liten review på det, jag har inte gjort det och tänkte att jag kan jag göra det, det kan vara en kul video att göra. Eftersom jag nu liksom har spelat det på två plattformar det är det lite roligt att göra en review där man kan jämföra lite. Eh, och så. Men eh, annars rullar det på på kanalen. Eh, jag har en ny banner och profilbild igen på g. Jag eh, har hittat en snubbe här som har eh, ja, tittat på mina videos som jag har fått kontakt med och tittat lite på vad vi kan göra för någon banner till min kanal där. Och det, det ser bra ut, alltså, vi håller på att jobba lite på den nu. Eh, jag håller mest på att fundera på vad jag ska ha lite på den. Uh, annars så kommer det nog rulla ut en banner om ett par veckor i alla fall och uh, nu ringer hemtelefonen också men det, det struntar jag uh, i. alla fall så uh, en liten banner på g och en profilbild och så kommer den uppdatera på Facebook också och lite sådana grejer på Twitter och så. Uh, och uh, det, det rullar på helt enkelt och ni uh, kan jag tja skriva vad ni skulle vilja se på kanalen om det är någonting ni saknar. Jag förstår att det kanske är med CS för det är väldigt många som är ute efter CS. Jag lirar inte så mycket så jag lirar ingenting just nu men det kommer liksom, jag, lirar, jag lägger upp det jag lirar om man säger så. Alltid gjort så på min kanal och så. Kod är lite sådär halvdött, så jag spelar inte här jättemycket, jag spelar mest GTA och Tom Clancy just nu. Och så. Men på påsklovet kommer jag rulla på, försöka spela in en hel del olika videos också så jag kan få lite mer variation. Är det någonting i Tekniksnack ni vill att vi ska ta upp får ni gärna skriva det. Är det någonting ni skulle vilja se på kanalen och någonting ni saknar så kan jag skriva det också. Men glöm inte att adda min skype också, som heter Sweeperspelar. Och även följa mig på Facebook och Twitter där jag också heter Sweeperspelar, och sen så min grupp som heter samma där också. Min Steamgrupp där. Det finns länk till allting i description nedan. Och stream, det kommer, nog... det kommer när det kommer någon gång, jag vet inte. Jag, jag kan inte säga när jag streamar så, jag har ju en stream men... Jag vet inte, det, det är svårt att finna tiden till att sätta sig och streama och så. Och jag tycker det är roligt att göra videos, jag, jag satsar hellre fullt ut på att göra videos än att göra båda två. Eh, känner jag. Eh, och Det plockar mycket tid nu ja, de här sista, typ elva, ja, vad blir det jag kommer ihåg, vad det kan bli i veckor, typ kanske 11-12 veckor eh, till sommarlovet i alla fall. Det blir vecka 24 eller 25 eller vad det är när man går ut. Eh, eller går på sommarlov. Så att eh, det rullar på och det, jag vet inte eh, riktigt vad, det kanske kan streama lite så eh, då, men eh, vi får se eh, vad, vad det blir om man säger så. Jag försöker satsa mer på videos och så, och just nu har jag mycket prov som sagt ända fram till sommaren så att eh, mycket nationella och så när man går förstå på gymnasiet så att eh, det, det rullar på eh, med lite allt möjligt. Men eh, jag hoppas att ni på om denna videon, det är egentligen lite kört bara, men eh, jag hoppas att ni har ett bra påsklov, hoppas att ni fortsätter följa mina videos och eh, kommentera mig vad ni skulle vilja se även i Tekniksnack också, vad för ämnen vi ska ta upp där eh, och så, och eh, så får ni ha en riktigt trevlig dag, ha det gött! Bra!